Nej, men god dag. Jag tänkte vi skulle ta och prata lite grann om partikelsystemet i Unity. Partikelsystemet bygger på att du i någon punkt i världen genererar partiklar. Att hantera hela partikelsystemet är minst sagt en kurs i sig men jag har gjort en hel del olika eh, saker som har med partiklar att göra som man kan enkelt ladda ner och eh, jag har heller inte gjort direkt de flesta i alla fall. Jag har lånat dem lite härifrån och därifrån så <hör> det finns en Unity Asset som hanterar just partiklar och eh, det är det vi ska prata om nu. Så vad är då partikel för någonting? En partikel är en punkt i världen där du på något sätt skapar eh, saker, skapar partiklar. De här partiklarna finns det fantastiskt många saker som vi kan ändra på. Vi kan med hjälp av partikelsystemet göra till exempel eld eller explosioner eller vad vi önskar för någonting. Jag tänkte jag tänkte vi skulle ta och kika lite grann på hur partikelsystemet ser ut och hur partikelsystemet är uppbyggt och funkar. Om du märker att du ser saker och ting lite tydligare så har jag faktiskt ändrat en liten grej. Jag har en tom scen här så jag har inte någonting än där. Men under Edit-menyn och Preferences så finns det möjlighet att helt enkelt gå in under UI Scaling. Du kan då välja att skala upp gränssnittet i Unity och jag har skalat upp till 150% så 150% inzoomning är det nu som vi använder oss av. Och anledningen, anledningen till att jag har zoomat in kommer snart att vara ganska tydlig. Partikelsystem är det jag vill använda mig av nu. Jag kan väl börja med att säga att eh, Partikelsystem i plural heter Partikeleffekt. Jag kan ha ett partikelsystem och eh, ett partikelsystem involverar just en partikelsystem jätteofta för det absolut mesta till och med så vill jag lägga flera stycken partikelsystem på varandra till exempel om en bomb går av då vill jag ha ett partikelsystem som visar upp rök ett partikelsystem som kanske ger mig en tryckvåg, ett partikelsystem som eh, gör någon eld och så vidare och så vidare. Alla de här partikelsystemen tillsammans kallar vi för en partikeleffekt. Så partikelsystem i plural heter partikeleffekt. Okej okej För att göra oss ett partikelsystem så går vi in under plustecknet och effekts och väljer Particle system. Här kommer vi nu att få anledningen till varför jag zoomade in. Här borta kan man då greja med sitt partikeleffekt eller partikelsystem för att få det som man vill. Kan jag ta och ändra utseendet lite grann i den här så att vi ser hur det är uppbyggt. Vi kan se en försmak av vad det är som kommer att genereras utifrån det här partikelsystemet genom att kika i bilden här. Så Vi kan se att det är små partiklar som har skapats. Vi ser dessutom en box, där en Collider som ligger runt varje partikel. I den här rutan så kan vi då pausa uppspelningen. Vi kan starta om eller vi kan stoppa uppspelningen av saker och ting. Jag kan se hur många partiklar jag har, vilken playback speed jag använder mig av. Vill jag att det här ska gå långsammare så kan jag skriva in en annan hastighet. Där, eller om jag vill att det ska gå snabbare kan jag ändra det också. Jag kan visa var någonstans partikelsystemet lever genom att klicka i showbounds och så vidare. Men om vi då tar oss till själva partikelsystemet så har vi det här. Ta bort den där så länge. Här har vi partikelsystemet med alla saker som jag kan göra i partikelsystemet. Längst upp har vi vissa inställningar och det är så att säga de vanliga inställningarna, grundinställningarna som vi har här uppe. För mitt partikelsystem kan jag välja hur lång tid det ska hålla på, om partikelsystemet ska loopa eller inte. Om vi stänger av loopingen och trycker på play-knappen, nu är duration satt till 5, vi kan väl ändra den till en 2. Och trycka på play, då ser vi det att under 2 sekunder håller partikelsystemet på och sen slutar det. I och med att vi inte har någon loop på det hela så kommer det Också och liksom inte upprepa sig också. Jag kan väl ställa tillbaka de där siffrorna igen. Jag kan trycka in pre-warm knappen som ser till att värma upp partikelsystemet från start. Jag kan ha en delay på starten. Jag kan ha en livstid när de hela drar igång. Vill jag ha ett kortare partikelsystem så skulle jag kunna minska starttiden till kanske en sekund och se vad skillnaden blir. Det blir lägre eftersom partiklarna nu bara lever i en sekund. Vill jag öka de här siffrorna så kan jag då öka så att partikelsystemet lever längre. Vilken hastighet ska de ha när de startar? Låt oss säga att jag vill dra upp hastigheten på mitt partikelsystem. Så kan jag göra det där. Vill jag att det ska gå väldigt mycket långsammare så kan jag minska tiden på partikelsystemet till någonting betydligt mindre. När vi ser att vi har fått en sån här effekt, då börjar det se lite rökigt ut. Jag kan ändra massvis med olika saker vad det gäller partikelsystemet. En partikel är helt enkelt en extremt liten grej. och Med partikelsystemet så kan jag ändra precis allting som har med det här partikelsystemet att göra. Vilken färg vill jag ha på dem? Vi kan väl dra upp tiden en aning här så att vi ser lite mer. Vill jag ha en till exempel grön färg på mitt partikelsystem så kan jag ändra det där. Nu är det här färgen som den har när den startar. Vi har massvis med andra inställningar vi kan göra. De flesta inställningarna är avstängda. Som vi ser så har vi ingen bock före de här. Vill jag till exempel stänga av emission av partiklar så stänger jag av emission där. Jag kan välja vilken shape mina partiklar ska ha. Som vi ser nu kan du dra upp hastigheten en aning på mina partiklar. Något sånt där. Vi ser den blåa grejen här nere. Den här blåa grejen som är konformad berättar vilken typ av form som avger partiklarna. Shapen är kon, jag kan ändra den till exempel till att vara en sfär. Då kommer partiklarna att... <coughs> genereras utifrån ytan på en sfär. Jag kan ändra det exempelvis till en donut om jag vill ha en donutform på det här. Jag kan ändra det här till i princip vad som helst. Nu har vi en konformad och det brukar vara lite grann utav standard. Vilken vinkel vill jag ha på min kon? Jag kan öka konens vinkel. Jag kan minska konens vinkel och få den partikeleffekt som jag vill ha helt enkelt. Jag kan sätta texturer som ska avge, jag kanske har en specifik textur som jag vill ska avge partiklar. jag kan sätta det också. Vilken hastighet ska partikeln ha över sin livslängd? Vi vecklar ut den där rutan och ser att jag kan då ändra linjära hastigheter i x-led eller om jag vill ändra hastigheten i Y-led eller om jag vill ändra hastigheten i Z-led. Jag kan ändra på alla variablerna här. Det finns ohyggligt många saker man kan ändra på i partikelsystem. Limit velocity over lime Om jag vill att den ska ändra hastigheten allt eftersom den lever så kan jag ändra det här också. Låt oss säga att jag vill ha den till exempel långsamt i början och sen öka så kan jag då ändra sådana värden där också. Inner Velocity eller Inherit Velocity. Jag kan ändra Lifetime Over Emitter Speed Force Over Lifetime. Kanske vill jag ha mer kraft när den startar och mindre när den slutar. Vilken färg ska användas? Den kan vi faktiskt ta och titta lite grann på. I det här fallet så har jag ju satt en viss färg. Vi kan väl sätta tillbaka den till den vita färgen där. Och ser vi lite tydligare här. <clears throat> Color of lifetime. Om jag trycker på den så får jag upp en färgväljare här. I den här färgväljaren så kan jag välja vilka färger som ska vara. På den undre skalan här så har vi färgen och här är startfärgen och slutfärgen. De övre har med vilken alfa som den här färgen ska ha. Jag kan då öka synligheten genom att ändra alfavärdena. Låt oss säga att jag väljer startfärgen grön och slutfärgen på den här får vi ha till... trycker på pluppen där nere och så säger att den ska sluta som röd exempelvis. Då ser jag på mina partiklar att när de börjar här nere. Kan zooma in lite grann. När partikeln börjar så är partikeln grön här nere och när den slutar här uppe så är partikeln röd. Så jag kan ändra färg över livstiden som partikeln håller på. Jag kan ändra färg med tanke på vilken hastighet den har. Storleken över dess livslängd, låt oss säga att jag vill att den ska börja som en liten partikel och sluta som en stor. Vi fick upp en annan grej här där jag kan välja saker och ting. Jag får upp en liten kurva här. Jag kan välja om det ska vara slumpad eller om det ska vara en vanlig kurva. Om vi använder oss av en vanlig kurva så kan jag nu ta här nere. Jag fick då upp en grej som heter Particle System Curves. Om vi drar upp den. Så får jag upp en kurva där jag kan berätta lite tydligare hur jag vill att den här Size Over Lifetime ska vara. I underdelen av bilden får jag upp olika saker. Här får jag en konstant storlek, en ökande storlek, en minskande storlek. Jag kan sätta sådana här kurvor på det hela också. Om jag inte riktigt är nöjd med den här kurvan kan jag alltid högerklicka på den och lägga till en key. Den här nya keyn kan jag då dra som jag vill. Låt oss säga nu att jag vill ha en kraftigt ökande och sen så vill vi ha en ytterligare K här borta som ser till att minska ner den hela ganska snabbt. så Svårt att se exemplet här, men nu börjar den och är ganska jätteliten till att börja med och sen så blir den jättestor och sen så blir den jätteliten och jättestor igen. Jag kan då gå in och modifiera de här kurvorna så att jag får precis som jag vill ha det. Stänger ner den där igen. Det var Size of a Lifetime det. Vidare så kan vi då sätta in massas olika saker. Vilken rotation vill att den ska ha? Ska det vara något noise? Hur ska collision punkterna på den här vara? Är det någonting specifikt som ska triggas? Det finns dessutom en renderer som jag tänkte vi kan ta och titta på lite grann också. Partiklarna ser ju ut som de helt enkelt gör nu. Här har vi partiklarna som sprutar ur mitt partikelsystem. Det jag använder mig som material är den som heter Default Particle System. Om vi trycker på knappen där så kan jag då välja vilket material som helst att ha som partikeleffekt. Jag kan använda mig av min Skybox om jag vill. Jag kan använda mig av en svart plupp. Jag kan ha Default-materialet som ser ut på det där sättet. Jag kan jag kan välja precis alla olika material som finns i Unity för att låta de här olika materialerna vara det som ska vara materialet som används på just det här partikelsystemet. Jag kan också göra andra bilder. Jag kan göra nya bilder som jag använder mig av för att ha i mitt partikelsystem. så... Partikelsystemet är ett ganska så invecklat system som vi kan använda oss av för att helt enkelt generera partiklar någonstans i världen. Det här var en jättesnabb genomgång till hur partikelsystemet ser ut och funkar. Jag tänkte vi skulle ta och använda partikelsystemet en aning för att se vad vi kan liksom göra med det. Men nu tycker jag att det är dags att bryta den här delen i alla fall. Vi ses snart.